I samarbete med Sparbanken Tanum ska jag hjälpa dig spara ihop till din drömresa. Mitt namn är Jesper och jag har rest i 48 olika länder och min dröm är att besöka alla världens länder. Din drömresa kanske är helt annorlunda, du kanske vill på en lyxresa till Maldiverna, men just sparandet går till på samma vis. Lyssna på det här. När jag tog studenten så visste jag att jag ville ut och resa, men det kräver ju såklart kapital. Så då tänkte jag, hur kan jag spara ihop dessa pengar? Och det jag gjorde var att direkt efter studenten, jag började jobba hårt, var så ekonomisk jag bara kunde. Men det bästa lifehacket av dem alla är att bo kvar hos sina föräldrar ett år extra. Jag gjorde det och istället för att betala 5000 hyra varje månad så lyckades jag spara ihop 60 000 på ett helt år. Och för de pengarna så lyckades jag resa i Asien i 5 månader. Alltså hur ballt? Om du nu vill lägga de pengarna på en lyxresa till Maldiverna så gör din grej. Men är du som jag och vill dra ut på dina pengar och resa så länge som möjligt så har jag några tips här. Om du reser med 40 liters ryggsäck som du kan ha på ryggen så slipper du betala massa avgifter för att checka in bagage på flygplatsen. Det har plats med precis allt man behöver. När man reser så tar man oftast med sig alldeles för mycket. Så detta är verkligen klockrent. Och sen så kan du även ha med dig ett personligt föremål som du kan ha under sätet. Här kan du ha lite mer elektronik och dator och sådana grejer. Och detta är verkligen allt man behöver. Så det är ett riktigt bra tips. Detta är ett annat sätt du kan spara pengar på när du är ute och reser. Detta är ett hostel. Och här borta så har vi ett kök där du kan laga din egna mat. Vilket är ett jättebra sätt att spara pengar på. Och sen här framför mig så har vi även mitt rum. Så här bor jag med ett gäng andra personer. Häng med in och kolla. Här finns det skåp med kodlås för att hålla sina värdesaker säkra. Och här så har vi våra sovrum. Detta är min säng. Och ni kanske tycker och tänker att ja, men det är ju läskigt att bo på hostel med andra folk sådär. Men jag kan lova er att det är inte så farligt som man tror. Jag tycker det är ett fantastiskt sätt att lära känna folk på för att det är så socialt. Många reser ensam. Så reser du ensam så är det verkligen ett klockrent sätt att lära känna folk på. Samtidigt som det här rummet kostar mig 120 kronor natten. Hade jag fixat ett hotell så hade jag fått betala minst 300-400 kronor. Så det är både ekonomiskt och socialt. Något som fort kan kosta mycket pengar är transportmedel. Så det gäller att vara smart även där. Jag har nu den här resan tagit mig ända från Indien till Kazakstan. Genom endast bussar och delade taxis. Jag har alltså inte tagit några flyg för det kan fort bli dyrt. Sen något annat du kan spara in pengar på är aktiviteter. Allt du gör behöver inte kosta skjortan. Utan jag ska visa dig några aktiviteter nu som är helt gratis. Häng med! Alltid när jag kommer till en ny stad så brukar jag leta efter stadens utsiktsplats. Så kolla bara vad det är. Det är så sjukt fint. Det är helt gratis. Och ett perfekt ställe att träffa folk på också. För det är alltid folk som brukar hänga här. Så det är väldigt socialt också. Ytterligare två aktiviteter ni kan göra är att gå upp i bergen, vandra, njut av våran fina natur. Och sen bakom mig här så har vi en nice strand. Så nu ska jag njuta av det goda vädret och ta ett bad. Så jag hoppas att detta inspirerar er och att ni sparar till er drömresa. Ha det gött! Hej!